Om du är intresserad av norrsken så kan du använda Aurosaurus för att se om andra har sett norrsken. Du kan också kolla om du kan förvänta dig att du ser norrsken ikväll. Och här kan vi konstatera att sannolikheten är ganska låg. Ju rödare de här fälten blir, desto större är sannolikheten att se norrsken. I solsystemet har vi annat än planeter. Det finns en hel del asteroider. Och med den här så kan du ta en titt för att se mångfalden. Om du klickar på en asteroid så kan du betrakta solsystemet från just den asteroiden. Det finns en hel del teleskop som man kan följa med i realtid. De bästa är dock avgiftsbelagda, men det finns några som ännu är gratis. Här kan man kolla om det finns sändningar för tillfälle, men just nu så finns här ingenting att se. Om du vill ha färska bilder från jorden, det vill säga några timmar gamla, så kan du hitta dem här. På den här kartan kan du se var satelliter rör sig och vad de heter. Då du har namnen på dem så kan du googla för att få reda på mera information. Den här till exempel var uppskjuten 1995. Och den kan till exempel mäta klorofyll och vegetation. Här är en karta som du kan använda för att undersöka Vintergatan. Antingen följer du med en inspelad tur eller så använder du den interaktivt. Den här visar också Vintergatan, men det är en sammanställning av alla observationer, alltså alla bilder som tagits med hjälp av teleskop, är satt ihop till en väldigt stor karta. Om du vet namnet så kan du skriva in det i sökrutan och så kommer den att visa just den stjärnan. Med hjälp av den här kan du utforska planeten Mars. Det kan hända att du måste pröva med olika browsar för att den ska fungera.